Hej allihopa och välkomna till en ny video. Vad är det för dag idag, Theodor? Fredag. Fredag, och vad brukar man ha på fredag? Fredagsmys. Ja, fredagsmys. Och det är jättemånga som har skrivit till mig och frågat så här: vad brukar ni äta eller göra på ert fredagsmys? Så jag tänkte att de får hänga med oss på fredagsmys. Okej. Okay. Och vad ska vi göra för fredagsmys idag? Jag vet faktiskt inte. Vet inte vart vi ska åka? Ja, vi ska åka till några kompisar av fredagsmys. För Melissa ska sova över med en kompis och till stallet, så hon har inte tid för oss. Pappa skulle kolla på Formel 1. Ja. Det var inte så himla roligt det heller. Nej. Så vi drar till Karro. Och Karro har två barn, Nilo och Natasha. Du brukar ju leka med Nilo. Ja. Och ibland tar vi med oss Sofie så att Natasha också har någon att leka med. Så det blir kul, för då har Natasha någon. Vi tycker det är kul att spendera lite tid med Sofie. Och det blir mysigt för alla helt enkelt. Ja. Så vi ska åka och plocka upp Sofie. Och det är det första vi ska göra. Vi har plockat upp Sofie. Hej Sofie. Hej. Ska vi se om vi ser dig där? Ska du följa med oss till Karro idag? Ska det bli roligt? Idag har jag den här ICD-tröjan. Ja, som du fick i en video förut. Mm. Kul. Nu har vi stannat i Strängnäs. För... först ska ni få välja fredagsmys. Så jag tänker mig att du får handla till dig och Nilo. Och vart är du, lilla fröken Loppan? Där, du kan välja till dig och Natasha då. Mm. Och i vanliga fall på fredagsmys så brukar vi äta chips eller popcorn. Och godis får man på lördagar som lördagsgodis. Men när vi väljer att åka bort och göra något lite mer speciellt, då får man faktiskt välja godis även på fredag. Då lyxar vi till det lite extra. Så vi ska gå in här i präntan här i Strängnäs och shoppa lite då. Och medan vi gör det så tänker jag att ni kan gå in och följa mig på Instagram. Där heter jag julia_frolish. Så följer ni inte mig så gör gärna det, så får ni lite mer daglig uppdatering där. Är ni redo? Nu drar vi in. Bla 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 bla, säger Sofia att jag säger. Ja, du säger hela tiden där. Om ni inte följer mig på Instagram så gör jag gärna det. Och där heter jag familjen Frölich. Ja, det kontot kan ni också följa mig på. Men följ mig hellre på julia_frolish. Nu drar vi in, hörni. Ja. Vi tänkte ju kanske bada oss, Karro. Ja. Och du har inga rena badbyxor. Nej. Och du tror jag inte har med dig några badkläder, för jag sa aldrig det. Så jag tänker att vi går in på Lindex först. Så får ni välja varsin badbyxa och baddräkt. Nej, så vi kan bada. Snäll. Jag är för snäll, säger Sofie. Men man kan du är inte... så snäll. Man kan inte, vart är du? Man kan ju inte bada naken heller. Eller kan man ju. Du kanske vill bada naken. Jag vill inte att de ska se mig. Inte naken, då är det nog bäst vi köper lite badkläder. Jag tror att du har 128 på din storlek. För när vi köpte de där som du fick i videon, de var lite stora, eller hur? Ja, och de var 134-140 på. Så du får väl kika lite vad du gillar. Den tyckte du var snygg? Ja. Mm. Är någon annan du tycker är snygg? Den här då? Den tyckte jag var jättesnygg. Med lila på. Du får kika lite. Okej, du har hittat två stycken du tycker är fina. Ska du hålla upp dem då, får vi se. Jag sa precis att det var lite otippat att du valde den där bruna. Jag trodde kanske Sofie skulle välja något mer rosa. Eller så här lila. Jag gillar inte rosa. Du gillar inte rosa? Nej, okej. Vilken vill du ha av dem där? Ska vi kolla så att de finns i din storlek? Vilken tycker du bäst om, Sofie? Okej. Okay. Sofie har ju valt den där, ja. Och du då? Du har tre stycken som finns i dina storlekar. Den här tycker jag var snyggast. Den var snyggast. Och sen har jag den här. Ja, var den snygg då? Ja, mm. Den här är snygg. Jag fastnar den här. Så har jag den också. Var den snygg då? Ja. Vilken är snyggast då? Du behöver ju inte tre par badbyxor. Jag tycker den här tycker jag är snygg. Den tycker du. Jag tycker den där. Och Sofie tycker den. Men du ville prova, sa du. Ja. Ja. Då drar vi till provhytten. Ja. Okej, nu håller Theodor på att testa. Och du tyckte att de där var bra. Ja. Mm. Jag tycker att de är lite långa. Men fast de är bra. De är bra. Det var storlek 170. Jag trodde de skulle vara lite för stora. De är lite nice, stora. Snyggare. Ja, jag tycker bara, dina är snyggare. Jag tycker bara att de är lite långa. Långa. Ja, de mina är snyggare. Det är för att det är en lite stor storlek egentligen. Du vill inte testa de här som du har slängt på golvet? Nej. Nej, du har bestämt dig. För den här var snyggast och den passade och då är den bra. Okej, då går vi och betalar. Ja. Vad valde du till fredagsmys?
Godis. Godis, och det finns ju så mycket godis här. Så jag sa att de fick fylla varsin sån där burk. Du valde också godis, eller hur? Mm. Jag är en sån där chokladtjej. Du är chokladtjej. Och du plockar ju till dig och Natasha. Mm. Och jag plockar till de vuxna. Pensionärsgodis Mariannkolor. Vi är vid bilen nu då. Så det blev 3 godislådor. Det blev massa olika läsk som barnen valde. Väldigt oekonomiskt att köpa alla olika burkar. Men det är för att jag gillar bäst att dricka ur burk. Sen fick de ju då sån här sockervadd, ropar Sofie där inifrån. Och det här är något som jag vanligtvis säger nej till. Men vi lyxar till det lite idag. Så de har fått välja badkläder själv, som jag absolut inte skulle valt. För jag skulle aldrig valt de här långa shortsen. Sofies var okej tycker jag ändå, fast det fanns finare. Men det säger vi inte. Det här skulle jag aldrig gått med på. Så barnen har valt helt själv fredagsmys och badkläder. Nu drar vi. Vi är framme i Ärla och jag har en kylväska med mig också. Jag vet inte om jag sa det, men barnen vill ju äta pannkaka. Jag känner att jag har sagt ja till mycket idag med all den där sockervadden, godiset, läsken, nya badkläder. Och men jag känner inte att vi vuxna vill äta pannkaka direkt. Så att jag ska göra en god pastasallad. Jag ska faktiskt testa ett nytt recept. Det är fredagsmys för mig. God mat. Vi ska då göra en pastasallad med kyckling och pasta såklart, det är som att det är pastasallad. Sofie hade ju önskat pannkakor och Theodor var väldigt glad att ha pannkakor. Så barnen får pannkakor och vi får den här pastasalladen. Jag har ett recept som jag fick, alltså vi hade redan bestämt att vi skulle äta pastasallad. Men jag fick upp ett recept på, jag tror att det var Instagram. Jag lägger in hennes konto här, det är jättemysigt konto med mat och sånt. Och hon kom upp med ett recept på pastasallad idag. Passande när vi skulle göra den här. Så att jag har faktiskt testat hennes sås. Det ser jättegott ut. Och här är såsen till pastasalladen. Det är crème fraîche. Tyvärr är det ganska mycket majonnäs. Men ja. Sen var det lite sambal och lek. Och lek. Och lek. Jag har inte fattat hur man säger det här. Jag frågade precis Karo hur man säger det. Ja, sambal säger de. Mango chutney och massa goda kryddor som gurkmeja, curry, paprika och sådär. Så det här ska blandas ihop med pastasalladen sen. Salladen är klar. Den ser supergod ut tycker jag. Och jag har rivit långfinger. Du har rivit dig på långfingret. Du startar med lite kyckling. Men hallå. Vad ska du äta då? Pannkakor. Och så har du druckit cola som Sofie valde. Vad dricker ni? Pepsi. Pepsi som du har valt. Är du nöjd med drickan Nilo? Ja. Det är Theodor som har valt allt fredagsmys till er. Det är Pepsi Max om man ska vara riktig. Precis. Pepsi Max. Och pannkakor. Så okay. Det är bara att hugga in ungar. Jag tänker vräka i mig. Kör. Det skulle jag vilja se för du brukar aldrig äta mat när jag är här. Okej. Okay. Så det ska bli spännande att se Nilo äta middag. Okej. Okay. Okej, okay, jag ställer först för ni börjar. Jag ska ta en pannkaka. Det är bara att ta. Hitta något att ta med, hämta en gaffel. Det har varit jättebra. Grottmänniskorna, de bara kör med fingrarna här. Jag ska ta sopa. Fredagsmyset fortsätter. Vi har ätit upp vår middag. Jag tror ni började på lite godis, eller hur? Ja. Och nu ska vi ta en fredagspromenad. Så Natasha rider här framme på Ketil. Och Sofie rider på Nellan. Är det roligt? Mm. Det här är en liten pony. Ja, det är en pony. Och Sofie tycker att det är lite läskigare än förra gången. För jag tror att Nellan är lite skumpigare än Ketil faktiskt. Men det går bra, eller hur? Ja. Ja. Natasha sitter på Ketil. Mys! Ketil brukar ju jag rida på när jag är hälsar på också. Han är så himla himla snäll. Han är inte lika skumpig, eller hur? Nej. Nej. Han sitter ju bara ner. Han sitter bara ner på ni honom. Tittar på mig nu. Tror ni att jag skumpar? Nej. Jag sitter ju typ bara ner. Vi sitter bara ner. Vi vuxna får gå och barnen rider. Så det är ett perfekt fredagsmys skulle jag säga. Vi får se sen. Det ser lite mörkt ut på himlen. Men om det inte kommer regn så kanske det blir bad sen också. Okej. Okay. De bytte hästar för Nellan var lite skumpig. Och jag tror att det känns tryggare för Sofie här på Ketil. Mm, och det är asregn. Ja,
Det börjar tyvärr ösregna. Så vi försöker gå på här för att komma hemåt. Och så blev det lite dimma. Det blev lite dimma. Jag är mest orolig för att det ska börja åska. Jag är faktiskt jätte rädd för åska och blixt. Och blixt är ju inte jättetrevligt om man är ute i skogen. Så jag hoppas att vi kommer hem innan åskan kommer. Om det kommer någon åska, det kanske det inte ens gör. Men det ser väldigt mörkt ut på himlen. Men yes, det är statusuppdatering på den här lilla promenaden och på det här fredagsmyset som inte blev så mysigt här ute. Eller vi sa ju precis att det var ganska mysigt, eller hur? Det är ganska mysigt med regn, men som sagt, jag är lite orolig att det ska börja åska. Jag är jätte åskrädd. Nu har vi kommit tillbaka från en dyngsur ridritt. Men ni var inte ute i regnet. Nej, vi satt in och spelade och tittade på TV. Ni chillade här inne när vi var dyngsura i skogen. Mm. Ja, vi fick springa ut till min pappa och fråga en gång om vi fick ladda ner någonting man kan vi se. Vi frös med ett klipp på. Blev ni blöta då? Ja. Ja. Vi frös. Vi sprang som Naruto. Vi friste. Du frös. Vi friste som en isbit. Alltså jag var inlindad typ i en isbit. Det spöregnade när vi red. Ja, men det var ju inte kallt. När det började spöregna. Tyckte du det var kallt? Då var det jättelångt kvar. Sofie tyckte inte det var kallt, inte jag heller. Det var bara blött. Ja, det var bara dyngsurt, men det var inte kallt. Men fredagsmyset fortsätter i spabadet. Lite skönare än en ridtur i regnet. Fast nej. Det var lite... Nej, du tyckte det var mysigt att rida i regnet, eller hur? Ja. Vi har badat klart. Barna tröttnade rätt snabbt på att bada. Jag vet inte, det var inte så roligt, eller? Nej, killarna bara retades. Killarna bara retades. Nu är vi i alla fall på väg hem. Klockan är 10 på kvällen. Och vi har fredagsmysat klart. Har ni ätit upp godiset och sockervadden? Nej. Jag förstår det faktiskt. Vi är trötta. Ja. Ni är trötta. Ja. Jag är tröttast här. Tröttast, ja. Sofie är tröttast. Klockan är 22.30 och vi har kommit hem. Har ni haft ett bra fredagsmys idag? Jo. Vad var roligast ikväll då? Spela med Nilo. Spela med Nilo? Vad tycker du? Kolla på när det är några personer som plockar upp fiskar. Jaha. Jag tyckte att det var mysigast att rida i skogen även om det kom regn. Men alltså, det är liksom på en YouTube-video. Ni kollade på YouTube. Vi står utanför hemma hos oss och Theodor och ska Julia, hoppa av. Och Julia har fått en ny telefon. Ja, jag har fått en ny telefon. Men Theodor ska hoppa ut, så ska jag köra hem Sofie så att Theodor slipper sitta och vänta om jag ska chattra lite med Sofies mamma. Så Theodor får säga godnatt och hej då. Hej då. Så gott, så kommer jag hem snart. Så ska jag släppa av Sofie också innan vi avslutar vloggen. Det är mörkt. Jag har varit och lämnat av Sofie också nu. Jag stannade och chitchattade lite med hennes mamma Katrin. Och Katrin, Sofie och deras familj bor bara nedanför backen här från oss. Så det är jätte supernära. Men nu är jag hemma på min parkering igen. Och jag ska faktiskt gå in och lägga mig. Klockan är jättemycket. Men nu har ni fått hänga med och se hur ett fredagsmys kan se ut hemma hos oss. Ni får jättegärna kommentera nere i kommentarsfältet hur ni brukar ha fredagsmys. Äter ni chips? Äter ni fredagstacos? Eller vad brukar ni äta på fredagar? Kommentera hur den perfekta fredagsmyset ser ut hemma hos er. Jag ska gå in nu. Melissa är nog där inne med sin kompis Alva som skulle sova över. Se hur deras fredagsmys har varit, om de har haft det bra. Jag hoppas det och jag tror det. Så ska vi se hur länge de kommer ligga uppe och snacka. Om man får gå och sova eller om man kommer behöva tjata på dem att de ska vara tysta. Det kan vara lite sissodär med det där när de har kompisar sovandes över. Men det är ju sommarlov så man får bara stå ut helt enkelt. Och imorgon är det ledigt för det är lördag. Även för mig då som jobbar. Så att det ska bli skönt och ta lite sovmorgon. Annars får ni ha det så bra och så ses vi i nästa video. Hejdå!